gick och satte min telefon på laddning. Ska gå ut och ta en sista cigarett. Och när jag kommer ut så står det två killar utanför min balkong. De hotar mig med pistol och säger att de ska ha tillbaka sina pengar som jag skulle ha betalat tillbaka den 2 september. De kommer in i min lägenhet, slänger till mig ett par skor. Så sa de att vi skulle åka till Helen och lösa detta. Att jag skulle föra över pengar ifrån henne och lösa så att de fick sina 50 000.